har årets sångare. Och de nominerade är... Årets sångare. Rickard Karlsson, Cirkus. Emil Jönsson, Resistent. Fantastisk känsla. Detta är min andra. Så jag gör plats för en till nu för nästa år. Men så att det blir klart innan. Vad ska jag? Vad fan, du är kungen. Ingenting är nu. Du är kungen är det. Nej, men man ska inte se. Jag ser inte själv så ska man inte göra. För då, man ska ha någonting att spåra. Man ska spåra sig fram. Men om du överhuvudtaget något andra ser det. Ja, det räcker ju det. Ja. Bara man stannar kvar själv i mulan. Så du går ut på parkeringen och gör upp det här? Det gör jag. Ja. Utan handskar. Utan handskar. Ja, det är bra. Det här är vi enormt stolta över. Det finns bara utdelat. Tydligen bara tre som har fått såna här plattor innan. 10 gånger platina. Och den här plattan har sålt 480 000 exemplar. Det tycker vi... Det var enormt att få en sån. Det var som skivbolaget sa, de har aldrig delat ut en sån innan och lär aldrig få göra det igen. Sen är platina i Norge. Så det man skulle kunna tro att det här kan man tröttna på, men det kan du väl berätta Gunnar, vad glad du är, var ju under förrän. Han får hem direkt med hammare och spik. Så sätter han sig där en hela dag och tittar på den. Njuter. Jo, nej, men det är barnsligt det här. Men det är väl lite grann att här tröttnar vi aldrig på för sådana här plattorna. Så är det nog för alla. Vi har faktiskt fått guld och platina på de flesta plattor vi gett ut. Men det fanns en platta som inte sålde guld. Och det var gränsen 40 000 på den tiden. Ja, nu har de nog passerat guldstrecket, men då fick vi inte det. Det kändes. Oj vad det kändes. Då tänkte man att nej, för vi skärpa oss. Gunnar, gå och hämta min grammis. Var det? Vet du vad det är? Den grammisen vi fick, den fick vi 08. Och det kan jag säga att det var inte lätt att få den då, för att då la de in allt populärmusik, eller alltså, jag ska säga slagmusik i grammisen. Så att det var inte bara vi som var nominerade, det var Benny Andersson och vad var det mer, Gunnar? Det var ju bara, ja, det var ju liksom den sidan, alltså lite slagarsidan också va. Så att det kändes väldigt
tufft året innan tog Benny Andersson, då var vi också nominerade. Och så fick vi då äntligen den här. Fast vi har faktiskt fått en innan för många, många år sedan. Också en hård, tuff konkurrens, men detta var nog tuffare. Snygg va? Vi är så stolta för de här och våra guldskivor och allt. Så du säger någonting Gunnar. Det känns som jag malar. Jag tycker du säger allting jättebra. Du var strömlig, det kan man säga. Snuggla inte om hundarna. Hundarna. När vi fick den här, detta var allra första guldskivan. Och alltså vi hade spelat in 5 plattor tidigare på ett litet bolag i Örebro. Också en eldsjäl som ägde och han jobbade som tusan, men det var inte lätt. Han var ju inte så stor då va. Men Marianne var ju Rolls Royce i Sverige och är väl fortfarande. Så att när vi då fick frågan att få komma till Bert Karlsson och spela in en platta så var det ju enormt. Och vi kände pressen för han sa så här. Det är så här med mitt bolag. Säljer ni inte guld så åker ni ut igen direkt. Alltså hur känns det? Skulle man kunna komma till ett bolag och sälja guld på sin första skiva? Det var tufft. Men sen hade han ju sådana stora utdelningar varje år. Han hade någon jättestor restaurang. Samlade hela pressen och allting. Och alla sina artister och delade ut guldskivor. De rullade dem in på pallar. Alltså hans bolag var ju bara mega mega. Och sen sitter vi där och så säger han då. Den första guldskivan ska vi dela ut ett alldeles nytt band på Marianne. Som på, jag tror det var 4 veckor, helt otroligt lyckas sälja 50 000. För det var det på den tiden 50 000. Alltså vi höll ju på att trilla av stolarna. Andra tog det lite grann sådär, lite mer än normalt. Att, tack, kul, jättekul. Så tog de sin guldskiva, gick och satt i garderoben. Vi gick hela kvällen och bar med dem. Men vi vågat sätta dem ifrån oss. Vi tänkte, nej. Alltså det var helt enormt för oss. Nej, sen rullade det på och... Så att, det som jag säger, det är en platta av alla som inte har fått guld på. Den heter Bara du. Och, alltså det känns hemskt att säga så, men jag tror aldrig jag har varit så nöjd med plattan. Jag tyckte den var så otroligt bra. Det var så roligt när jag hade gjort den och jag kände nej. Och så tyckte inte folket om den. Så det här är ett exempel. Man kan aldrig lura folk. Uffe, har du fler sådana festivalpass? Det vet jag jävlar vad det gör. Du får ingen mat ikväll. Nej, jag svälter. Uffe! Du måste ha ett extra till mig. Det har med åldern att göra vad man lägger och grejer. Vad fan som det är. Tack. Du mår du lämna ut. Tack för det. Ja, jag heter Ulf och jag som jag sagt har varit med i nästan 23 år. Jag var inne på deras kontor, också då anställd och jobbar där, kör alltså allt i allt då. Posten och lite små ärenden och sånt. Och sen då ute på helgerna så här. Hur är det? Jo, det är bra. Det är lite tufft och sådär. Men man vänjer sig vid det. Alltså. Ja. Men det är roligt med att man får träffa mycket folk och man får ju se, lära känna nya människor och sådär, ute på ställena. Och det är det liksom, det är roligt att vara med va liksom. Ja, nu håller vårat crew på att packa upp alla prylar och sätta upp det och sen så ska vi snart göra soundcheck och ja, sen går vi ladda upp lite grann inför vi ska börja. Ja, du vet, har vi, när man har hållit på så länge som vi så tyckte vi det var bättre att lägga pengarna på ett crew som sätter upp prylarna och packar ner dem så att vi slipper den. Det är en tung bit alltså. Det räcker med de långa, tråkiga bussresorna. Du måste vrida P åt, det är alldeles för rakt. Du
du kan lägga lite mer diskant för lite grann. Hey baby, yeah, it's really me so. Hold me tight, don't you let me go. So let's dance. Alltså, har du varit ner mycket på volymen? Höj trummorna. Det är tunt. Tunt, ja. Det är inget drag i det. Ja, du ser själv att det tar en evighet att sätta upp allt detta. Det är ju mycket med ljuset. Sen är det ju PA. Det tar ju sån jädra tid. Så därför är det ju skönt, för att i normala fall bör inte vi vara på stället så tidigt. Men det är lite extremt här. Här ska man helst vara. Här var det. Vi kör grejerna uppsatta och bussen utkör till 6. Men det ska vi bli klara till. Det är ju fantastiskt gäng. Vi, det förstår ni själv, när vi spelat ihop i 42 år sedan, så står vi ut med varandra ju. Vi har ju längst ut här på höger sida har vi Hasse, spelar gitarr, saxofon, lite kör och sånt. Och så har vi Lasse som spelar bas och sjunger några låtar då, typ per kväll. Då. Och så har vi då vår frontare Olle Jönsson, sångare. Och sen har vi Anders då längst ut till vänster på klav. Och han lägger lite kurar också. Gunnar har vi där bak på trummor. Och så spelar jag själv gitarr. Jag kom med i bandet för Olle där fick problem med sin handleder. Och sen, ja, på den vägen är det. Sen tror jag att det var... Han är ju frontis så jag tror att han kommer ju ändå längre fram nu på scenen. Han står ända längst fram, jag tror jag. Det är skitbra. Jag kan väl säga att det var ju bland det bästa som har hänt oss. Fast det, inte att han fick ont i handlederna, utan att det blev så här. Han blev bra i handlederna, så att det är ju överstökat. Men Gunnar blev ju en vitamininjektion för hela bandet. Alltså, vi har ju spelat samma gubbar i hela livet. Va? Så att, så plötsligt får vi med en gubbe här som rycker upp oss lite och det ena med det andra. Och det känns det ju... Jag har aldrig varit så roligt att spela som det är nu. Och det, jag tror aldrig det gått så bra heller. Det finns ju ingenting som går upp mot det här. All guld och platina skivor och grammiser och... Ja, det är underbart. Och Björn, han sänkte ju medelåldern i bandet. Ja, det ska vi inte säga. Får inte säga. Nej, nej. Han sänkte inte medelåldern. Att vi höjde hans. Vi höjde hans. Är det kul? Kylling eller kalkon? Tocke. Tocke. Nej, jag vet inte. Nej, mycket bara det. Så tar det här smala. Tockalå. Tockalå? Det kan vara det. Grönsaker har ingenting för mig. Nej. Det är inte bra. Så kommer man rent ut i söker och ska resa med maltarna slut. Ta upp i en glass då, helvete. Man är alltid lite spänd inför varje sån här grej man gör. Det är man alltid. Jag tror man måste vara det med. Det är inte bara rutin alls. Utan det är så mycket som ska klaffa. Jag kan bli helt knäckt när jag träffar någon som ska gå in på scenen och är helt cool lugn. Varför kan de vara så? De vet inte alls vad som kommer att hända. Du skulle inte vilja ta Google som min väska in till omklädningsrummet. Han är på väg ner, säger jag. Han är halvvägs mot bussen. Med en kopp kaffe. Ja. Men nu kan du och Jens försöka fixa hit någon sån här jättebuss. Tack, tack, snälla. Tack, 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 tack. Vad var det där då? Nej, det var jag bara ringde till packarna så att vi har våra väskor inte kommit hit. Vi måste ha lite så vi kan smörja ihop oss lite sånt där. Det är det viktigt. Dansbandsolja är viktigt. Tack snälla Uffe. Kom Uffe med kläderna. Ja. Kom jag med kläderna. Tack snälla Uffe. Ska vi klara oss utan dig Uffe? Ja, säger det. Ja. Jag vet inte vart man ska gå.
vi är ju evigt tacksamma för det vi får hålla på med här. Alltså detta var ju en pojkdröm för oss och vi trodde aldrig i livet att det skulle kunna gå så här långt. Men jag önskar att alla band fick vara med om det vi gör nu. Det är helt fantastiskt. Tjena, tjena, får gratulera på ett skål. Ja! Åh, grann! Tjusigt! Va? Det är helt perfekt. Tjusigt! Hur är det då när folk kommer fram hela tiden? Alltså den här kvällen när man jobbar så tänker man så mycket på det. Det är värre om man skulle gå och liksom vara fri. Så där vill man gärna vara lite fri. Tjena, Olle! Vill du ha spösen? Varsågod! Men jag menar, har man valt det här yrket så är det ju så att man har valt offentligheten. Så då accepterar man det sådana här kvällar när man är ute och jobbar. Men däremot så har jag lite svårt för när man till exempel skulle sitta ute på en restaurang eller sånt och käka och folk skulle komma fram till en. Och det gillar jag inte. Hallå, Lena. Man är offentligt anställd kan man ju säga. Så man är ju en... Ja, fans vill komma fram och ta kort och de vill krama en och de vill tacka för en trevlig kväll och sådär. Så att det ingår helt enkelt, det är lite så det är inget som jag tycker är jobbigt. Däremot när man tar av sig de här scenkläderna och när man är privata oljelsen, då kan det vara lite jobbigt ibland. Men jag har levt med det nu i 43 år så att jag har absolut inga problem med det. Trumpin och Gunnar, han som spelar trummorna. Brukar få varje kväll de har slutat spela. Så de vet vem jag är eller så. Jätteroligt! Jätteroligt, ja. Kom bara, vi ska bara dansa lite. Jo, jag måste hålla Ronny i handen. Tack. Livet. Men jag tror ju att det här med dansbandsmusik, det har nog börjat någon gång liksom för att folk ska kunna träffas eller man ska kunna träffa någon och sådär va. Det är fantastiskt att man kan gå fram till en människa och säga ska vi dansa som man inte känner och så får man hålla om den då något visst antal minuter och ja, vad de gör det vet jag inte, men ja, jag kan tänka mig det är fantastiskt. Och jag kan förstå också att diskorna inte är så jävla roliga längre, för att det har jag varit på. Och det tyckte jag var fantastiskt. Jag bjöd upp 2-3 på en gång. För det spelar ju ingen roll hur många man bjöd upp, det var på vägen ner till det golvet. Sen såg jag inte dem på hela dansen. Men de var där ute i vimlet någonstans. Jag visste inte vem jag dansade, men så gick jag ner och så fortsatte de själva.
Det tycker inte jag. Nej, vad är det? Det är ju, låter ju bara... Uff. Nej, det, jag tycker det ser fint ut, det där håll om dansen och när de buggar och allt det här. Det är fräckt. Alltså det, jag förstår att det är så populärt. Skåning kan man säga. Det är en tävling som känner som tidigare kvällsposten har. Och det var hårt motstånd så jag reflekterade inte över den bara. Jag, det var Måns Selmerlöv och det var Amanda Jensen, det var han Arman Kranz, boxaren och Björn Ranelid, Carolina Gynning och så då jag. Och så har det gått under en månad nu som läsarna har fått rösta. Så de ringde mig nu i början på veckan här att jag hade gjort en jordskredsseger, så jag fattade ju ingenting. Jag trodde först någon som drev med mig. Det var chefsdirektören för Kvällsbro som ringde då. Så att det är verkligen någonting som känns hedrande. Så jag ska ner till Malmö nu på torsdag och ta mig priset av Ann Lundberg som blev årets skåning i fjol. Hon som har antikrundan. Så då får man väl prata lite skånska kanske. Mina damer och herrar, Lasse Stefans! Speciell dag idag för Lasse Stefans. För när jag kom hit idag så fick jag reda på att Olle Jönsson är numera titulerad Årets skåning 2019! Jag känner mig väldigt stolt över att vara skåning idag. Ja, jag förstår det. Och det är värt att skåla på, tycker ni det? Frifallet leder för Årets skåning 2010. Olle Jönsson, hipp hipp! Hurra! Vi gratulerar! Olle idag! Vi gratulerar våra. Som var stora då, det var ju Sven-Ingvar, alltså Flamingo och såna här band, alltså det, när de såg, man fick chans att lyssna på dem när man följde med sina föräldrar eller någon ut och fick höra dem, visst blev man tagen, det var ju helt fantastiskt att se det här, alltså när de stod där på scenen och spelade, och då har man ju som, får man ju snabbt en pojkvän där att, okej, det här vill jag också göra, och så blev det ju. Man får ju se liksom allting då, va? Från, jag säger här, från Ystad till Haparanda, man säger så, man reser dem och sådär. Så resorna, många säger liksom, hur orkar du då? Och någon som kommer frågan liksom, ja, det är mitt jobb och jag trivs med det, va? Liksom, man får ju se mycket, va? Så att det... Nu är man lite seg. Nu är jag seg faktiskt.
börjar det kännas så sätt. Man liksom, det behöver komma i morgon, natt, så att säga, måndag. Det tar ett par dagar innan man kan vänja sig vidare, så att när man kommer in i gängarna igen. Nu ska vi packa ner allt det här, högtalare och sånt. Nu ska in i bussen, lasta in allting. Försäljningsgrejer, andra högtalare, allting ska in i bussen, allting. Deras scenkläder och sånt ska in, allt. Sen när killarna är allt inne, vi har klart, så åker vi hem till respektive. Släpp av oss då, så åker vi hem till respektive och så träffas imorgon igen, senare idag då. Sova några timmar nu, hur mycket det är. Det är svårt att säga. Tror du är hemma ikväll då? Ja. Säg 5:30, 6 kanske. 6:30 kommer väl sen. De har rätt mör i kroppen alltså, efter denna kvällen det känner. Man får försöka hålla en mörk upp. Det tycker jag, men det är, så är det i denna brand. Det är skoj. Så länge som jag har varit med, tycker jag det var. Ringer de på mig. Ja, Anders. Ja. Ska jag komma upp med det eller? Okej. Okay. Ja, matsalen. Ja, kommer jag. Ja, ja. Ja, ja. Hej. Så hon har fått ett uppdrag. Ska jag lämna ett papper till Anders. Sen så ska jag komma hit och fortsätta igen. Jag tycker den är bra, den filmen Darling. Har du sett den? Nej. Den är jävligt bra. Han är ju skum alltså. Ja, han har jävligt lusk och uppsyn. Ja. Jag vet, han var med i någon Beck-film. Ja. Han är ju arbetslös och sånt. Så får han jobb på en McDonald's och träffar en ung tjej. Så är det. Det känns jävligt ensamt där alltså. Men jag har inte sovit. Han, så det är... Min jävligt hemma. Jag har sovit i bussen på vägen. Min fru är inte hemma. Nej, det filmen jag inte riktigt tror på. Den låter den rätte komma in. Det fattar jag ju ingenting om. Har du sett den? Har du sett den? Jag tycker att den är knäpp alltså. Hur har du de andra sett sådana personer? Ja. Vad är vi på väg nu? Väg hem. Fan vad bra ni var idag. Ja. Här är Ekebo festival. Hallå Lasse man. Hallå gubbar. Läget? Ja. Hallå gubbar. Hej gubbar. Läget? Är du inte lätt? Jävlar vad duktig han var idag. Var vi det? Ja. Har du haft en sköj? Vi går en runda i baren. Har en lulle, det var en lulle eller två. Vi går en runda i baren. Tar en lulle eller två. Sjung med lite nu. Det är så fint. Vi har ett. Så låt de sista ljuva åren. Jag kan allt. Vi är de bästa i vårt liv. Pace 84. Och de kör själva. Vi gör det. Där är de igen. Det var fans. Han är lite överförfriskad så här dags. Men han var ju, kunde ju hela repertoaren. Jag sjöng alla låtarna. Han sjöng alla bra Michael Jackson.
Vi har jobbat sen klockan halv sex kanske någonting. Klockan. Jag måste titta på min bil och vad får. Hon är 4:30. 4:55. Nu är jag trött. Nu är jag helt slut. Alltså nu är det så skönt med allting inne i bussen. Det är allting är klart. Var kommer du ut genom det lilla hålet? Nej. Bra jobbat, PG. Bra är han oss? Det är ju bra. Är det färdigt, verkligen? Tryckte så kom det ingen med att man skulle trycka in sig så. Fröma juice en gång. Vill du ha juice? Och jag tar kaffet där. Fick du inget kaffe? Nej, för jag tryckte så lite. Så tryckte jag sådär så här. Ah, det gjorde jag. Försökte du rejda så. Nej, vad gör jag? Jätteutvilad. Sluta filma det här bland nervöst. Det är ljus i kaffet. Alltså det är faktiskt gott. Hur rekommenderar jag? Vi kan ta en kväll som igår. När man har, det är ett väldigt sål och musik överallt. Och man hör melodier överallt. När jag sen går in i bussen och lägger mig där bak så kommer allt detta i repris i skallen. Va? Men istället för att höra den låten, den låten, den låten så vävs det samman till någonting där. Så helt plötsligt så har jag en, vad jag kan tycka, en ny melodislinga i huvudet, va. Och då har jag mina små bandspelare, jag har sådana överallt, i väskor och fickor och i sängen och överallt ligger den sån. Det var att sätta på den. Och liksom sitter folk i närheten så kan jag vissla, va, för då är det ingen som märker någonting. Då tänker man, vad sitter han och visslar för? Det är ju mer normalt än att jag skulle börja sjunga, för då hade alla reagerat. Nu sjunger han. Det är hemskt. Nej, men och sen då samlar jag dem på bandspelarna, alla dessa, va, och sen åker jag då hem och oftast blir det när jag åker till skogen. När jag sitter ensam så tar jag fram den här och sen så på hörsnäckor och så lyssnar jag efter det. Så måste det ju vara någon melodi som jag känner för den dagen, så kan jag då liksom skriva några textrader om jag inte lämnar bort det, va. Det har jag börjat göra sista tiden, lämna till andra textförfattare, för det är lite, det känns lite skönare. Det är inte roligt att skriva texter, man känns så jävla utlämnad. Men är det du som skriver alla låtar? Nej, Lasse skriver lite också, men och så tar vi in väldigt mycket material, alltså från andra låtskrivare. Vi har ju mängder med duktiga låtskrivare i det här landet, det är inte klokt att alltså, så bra låtskrivare finns. Så att, nej, det går inte. Det skulle aldrig fungera om ett band hade en låtskrivare och han skulle skriva allt material. Så dum får man inte vara. Alltså, det funkar inte så. Det gjorde inte aldrig ens Lennon McCartney som var störst i världen. Skriver ni mycket tillsammans? Nej, jag kan inte skriva tillsammans med någon annan. För att det har blivit lite sådana här ensamhetsgrej på kammaren, det här med att sitta och skriva låtar, va? Och jag har försökt med andra och vi ska försöka skriva någonting tillsammans, men det, nej, det funkar inte så. Om du räknar ut 6-7000 mil per år i 42 år så blir det några resor till månen och tillbaks.
Så att, och vi bangar inte för att göra såna längre resor. Vi väljer ju hellre ett bra ställe och åker lite längre än försöka spela nära inpå. Så att ibland så kan vi ju, ja, vi kan ju sträckköra upp till Stockholm och sen hem igen och spela här nere på lördagarna. De för negativa saker med det här jobbet, de är så för så att det tycker man ju liksom, det står man ut med. De här 4 timmarna på scenen sen, det ger ju allt, va? Det är ju, då står man gärna ut med. Det kan vara lite trist ibland i bussen eller när man packar ihop och sånt här. Vi har nu kommit fram till Kulla nöjesplats i Rören på Skåne. Det är så fantastiskt så att, ja, det här borde alla få uppleva. Som här kan man ta med sig hela familjen, såna här små och gamla mormor på 102 år, vem som helst. Jättefint det här. Ni ser ju mitt i Ekebacken. Alla har dukat upp sina medhavda matkorgar. Man äter och dricker vad man vill. Och alla trivs och kul. Inte ett slagsmål på 100 år. Så välkommen hit. Adolfsson, kom hit. Vill du göra mig en tjänst? Fixa fram lite såna sillsmörgåsar och kaffe och sånt. Kaffe kommer, men så sätter jag med sillmackor också. Ja, absolut. Ja. Du? Ja. Får du från att sälja sill där uppe i den kiosken? Oh, jättebra. Ja, men då får du sillmackor. Har ni någon inofficiell ledare så? Ja, det har jag väl blivit. Jag vet inte varför, men det har jag blivit genom åren. Jag vet inte vad man ska kalla det. Förr hette det kapellmästare, men nu heter det kanske något annat. Skulle du säga något dumt eller? Nej, jag skulle inte. Nej. Jag väntar att säga att det måste ju vara en sån som höll det. Ja, det faller sig ganska naturligt också att jag har väl kanske haft mycket tid till att syssla med det här med. Va? Att jag har haft mer tid än de andra att lägga ner på det. Och, sen är jag en sån där människa, men så jag kan ju inte lämna över någonting till någon annan. Här förleden hade vi ett sånt möte på kontoret att vi skulle dela upp sysslorna lite mer sinsemellan. Så där. Ja, men så, jag vill inte släppa någonting där jag gör, för jag måste ha koll på allting. Tarsan, försök få igång det skiten så fort som möjligt. Och det är lite sådär, det är så överallt, va. Att jag måste vara med och peta och sånt där, på gott och ont. Och jag trivs med det. Jag väljer ut material till våra plattor. Fixar med alla scenkläder, allt ljud och ljus. Och ja, allt. Går igenom med bokarna, spelningar och sånt där. Plockar bort och plockar in. Och än så länge har det fungerat bra, så att de har inte sparkat. Väck mig från min plats där i nu, så. Bas och trummor låter bra nu, men igår så hände ju en grej. Det märkte ni själv att sen när allihopa skulle spela, va, så lät det ju anka om det, va. Men så visade det sig att han hade varit uppe och trött av en kabel där. Så att till ett slutsteg. Så därför blev det ju jävligt konstigt. Eller jag bara kolla innan så att det inte blir några fel. När väl golvet fylls av folk så tar det upp mycket av den här dova basen. Ja, det är mycket med det tekniska. Det är det. Men det är viktigt att det är rätt. Det får liksom inte bli fel. Jag bara vet att denna helgen och hela helgen som kommer, sen helgen efter så kommer vi knappt hem på 3 veckor. Jaså, har du kollat? Gäller att ta med sig resväskan. Jaha. Ja. Ingen rast in i bilarna för dem.
De är ju så populära, alla älskar dem. Till och med min 4-åriga dotter älskar dem. Men när man har semester så saknar man det här att komma ut och spela nu. Efter 3 veckor så kryper man på väggarna. Ja. Nu är det dags. Ja. Här kommer min lilla älskling. Min lilla vinkepia. Ja. Jag tycker bättre om den. Den fick de på marknaden igår. Fullt med godis. Vet du vad jag hit som har ätit upp hemma? Har du ätit upp allt ihop? Och spara inte lite bit till mig. Åh, jag hade varit sugen. De blir för igen. De ja, jag bor i Svedala. Heter Irene Nilsson. Jag har varit medlem i Lasse Stefans 11 år. Och de är superbra alltså. Det är Olle. Och det är Kristoff. Och det är Anders. Och det är Gunnar. Och det är Hasse. Ja, det måste det vara jag. Och det är Lasse. Vi har alltid tyckt om dem alltså. Så att, idag Jensen, hör du med dig? De är reta, tjejvankarna, de är galen. Det var så dum kärra, skulle inte ha raga ur mig. Nej, så du slipper. Vill du ha ögon då? Jag tror inte att du slipper i kram. Är det tejning eller kafantablå eller? Det är Fråga Olle. Har vi hört det? Fråga Olle är det. Fråga Olle? Det är ett program. Jag hör det. Det är ett sexupplysningsprogram. Ja, ser du. Ja, där ser man. Nej. Nej, nej, inte. Jag ska ta på dig och... Det är bra. Ja. Jaha, då ska vi titta in i bussen här och här på den här sidan sitter Christer och pratar telefon för det mesta. Och där på den här sidan sitter Olle och han brukar läsa tidningar, sen brukar han gå och lägga sig. Backar vi steg. Lasse sitter här innan han också går bak och lägger sig och lyssnar på musik. Och här sitter jag och läser mina böcker för det mesta. Böcker har jag tyckt om. Och här sitter Gunnar Thomas och han söker lösa korsord. Som vi får skicka runt till bussen så vi ska få färdiga. Och här sitter packarna. Här bak. Bussen är vårt andra hem och där trivs vi. Hur många timmar har du suttit i den här bussen tror du? Ja, det är många och det ska bli många timmar mer. Jag vet hur många timmar. Det är åtskilliga. Och sen där bak i sängen, det är att läsa mina böcker, har vi gått. Jag har haft bussen i ett år så har det gått en 40-50 böcker på den här tiden. Här har jag min kära jacka. Manchester. Har jag alltid med mig om det skulle bli kallt. Vad som grej med. Får inte ta sport. Ska alltid vara med på våra turnéer. Alltid med. Manchester. Mitt favoritlag. Mega gäng. Sen har vi ju, ska vi in på fotboll i Sverige, så har vi ju, där kommer ifrån så har vi Mjällby. Mjällby, gult och svart, laget med fart. Gult och svart, Mjällby såklart. Ja. Det här måste ta med. Försöker få ihop det. Så blir Mjällby glada för frivillighet för hela året. Här in har vi sängavdelning. Så det är uppställt just nu. Här nere ligger jag. Där nere. Här ligger packare och packare, det syns då. Allt här och grejer. Sen in här till höger ligger Christer. Nej, Lasse, Christer, Gunnar. Och här ligger Hasse, Olle och packare. Sen har vi toalett här inne. Som vi helst inte använder. Vi har någon som rökar ute ibland. Så har vi varsin DVD. Man trycker på knappar och spelar ner en DVD-skärm i varje säng så var och en kan ligga och titta på film eller lyssna på musik om man vill. Och det är rätt skönt ju.
vill jag se en film eller lyssna med soft musik så går jag in, lägger mig i sängen och sätter på hörlurarna. Så det är upp till var och en. Och här sover jag som en gris. Bussen går så tyst och skönt och gungar jag på söms. Så det är gott. Godnatt. Att du lämnar dig hos mig för sommar romantik och sommar utav kärlek. Jag kan inte glömma dig. Jag vill inte tro att allt bara var med dig. Nu är man trött. Det var en väldigt rolig kväll. Det var det. Folk var glada och vi var glada och ja, allt har varit perfekt. Mycket, mycket folk. Fantastisk kväll. Inte alltid man får blommor, men när man var åt Skåne så får man nog det. Så det kändes hedersamt. Man är lite trött sliten idag efter. Och inte hemma från 8:30 i morse så skulle man sova lite. Då, så att, man var välkommen på scenen så pignar man till. Och nu känns det kort. Det ska bli skönt att bara koppla av lite nu. Vi välkomna. Men ni har en jävla tur, ni har chaufför, det har inte vi. Nej, då får ni fixa det. Det låser sig. Ha det gott. Vi kommer hit ner så småningom. Ja, det tror jag säkert. Ja. Kvällen var väl som väntat här nere, att det är en väldigt blandad publik och bra stämning och lite lugnt i början kanske, så som blir det mer håll igång på slutet här, det är typiskt här nere. Så att vi är väl nöjda med kvällen som den har varit. Ja, men det är lite trött, det är tredje dagen, så att det är klart att det känns ju lite grann. Det kommer nu efter, de står på scenen, känner man ingenting precis, men precis efter så, där, så kan man känna sig lite matt. Håll med åldern att göra. Nu går vi hem! Det var en fantastisk kväll tycker vi själva. Det var en stämning och mycket folk har varit. Så att, det var en fantastiskt trevlig kväll för att säga det var. Hur känner du dig nu? Ja, tillfredsställd, lugn och avslappnad efter den här helgen som har börjat fantastiskt bra på tre jättebra jobb här med mycket folk. Och det känns som en bra start på sommarturnén, man säger så. Det är fram emot nästa helg. Veckorna som kommer här nu med lika mycket folk. Så. Nej, det känns bra. Jättebra känns det. Ja, vi har en firning att vi ska ha i sommar. Oj, oj, oj. Vilken kväll. Fantastiskt. Alltså, den slår alla rekord. Här måste det varit jättepublik rekord ikväll. Vi såg ju själv, det fanns ju inte plats till egentligen på dansbanan och hela backen och planen full och alla är med hela tiden och sjunger och applåderar och önskar alla åtta och ja, helt fantastiskt. Det är helt otroligt. Jag önskar att alla fick uppleva det här. Alla som håller på i den här branschen. Kanske de slutade spela P4-musik. Nej, det var fantastiskt. Jag vet inte vad det är som gör det klart. Att det är väl många de har köpt våra plattor och sånt här så att de kan sjunga med. De vet precis vilka låt de, ikväll ska vi önska den. Och de kommer med sina lappar hela tiden och spela den. Och vissa av våra låtar har blivit lite kultförklarade här nere. Speciellt alla de som handlar om Österlen och traktorn här omkring. Det är makalöst roligt. Fantastiskt. Kan du beskriva känslan att stå på scen? Känslan, det är lite hisnande ibland. Man tänker, är detta sant? Står jag och drömmer? Alltså, det är vad man drömde om när vi stod och tittade på Flamingo och alla de här stora banden. Och sen så åkte vi hem och övade själv hemma vid och satt där vi ensam. Och så tänkte man och hoppas det blir söndag. Men inte trodde man det skulle bli så, man hoppades. Men ja, det är fantastiskt. Och det roligaste är för att det lägger ju inte sig det här liksom så snabbt som du kan göra. Va? Utan det ökar och ökar och ökar. Mer och mer folk på alla ställen. Mer och mer skivor. Alltså det är wow! Fantastiskt. Vi lever
är ju som en familj. Alla hoppar då, vi som är med. Man känner sig som en enda stor familj. Alltså. I vårt och torrt märker det hända att man liksom skäller och gnäller och så. Men det är ju så liksom... Man får ta igen det liksom. Det är med en klackspark liksom. Det är bara att komma igen. Nu ger jag liksom istället. Nu glömmer vi detta. Nu tar vi nya tag. Inför nästa spelningar nu eller vad man ska göra. Så vi rullar på ett. Så har vi mycket jobb framför oss nu. I sommarturnén. Så ska vi till Finland 3 dagar. Malung då innan den veckan. Där. Malung, det är ju en stor, vad ska jag säga, ja, det kallas för dansbandsvecka. Det är ju dans i ja, en hel vecka, 7 dagar. Det är dansarnas mecka när man är Malung. Det är ju, är man intresserad av dans och dansband så då åker man ju dit. Va? För där spelar ju alla landets populäraste gäng och där är mycket andra dansar från överallt. Men som träffas där, det är en happening utan dess like. Vad gör du här, Gunnar? Vi är här på den här dansbandsfestivalens mecka. Ja, utdelning av massa priser. Ska du ha roligt här ikväll, Gunnar? Vi får väl göra det bästa av situationen. Vad har du för förväntningar på kvällen? Jag hoppas att det är god mat till att börja med. Har du någon möjlighet att vinna priser? Tror du det kommer att gå bra för er ikväll? Jag själv vinner ingen pris ikväll, men Christer och Olle är nominerade och jag tror att de sopar hem det med mattan. Det tror jag. Men det är stor ära att fördela ut pris till en otroligt duktig gitarrist och de nominerade är... Årets gitarrist, Peter Andersson, Christer Eriksson, Lasse Peter Svensson. Christer Eriksson! Tack, tack, tack. Jag vill tacka alla som har varit. Tack, Jori. Tack, de som har röstat. Och tack alla goda pengar, Lasse Stefans. Tack så mycket. Ja, vad hände? Drömmer jag. Det är helt enormt. Det trodde jag aldrig. Det är grymt bra. Fan vad kul. Jag trodde aldrig, hela mitt liv att jag skulle födas som tar pris. Aldrig. Det här är stort. Det är det största jag har förut. Jag hälsar i vänaste land upp på